Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Som ni ser är det lite annorlunda, jag har inga lampor igång. Det är solbild, det är flyttlådor, det är kaos. Ljudet är antagligen ganska dåligt. Men jag ville sätta mig ner och öppna min Look Fantastic box. Den här kom i fredags och idag i inspelande stund så är det måndag. Jag hoppas att den här videon kommer upp till er fort. Jag ska bara hitta min dator bland alla flyttkartonger. Jag har börjat jobba i Göteborg, vi har flyttat till Göteborg och jag ska åka till jobbet alldeles snart. Men jag ville så himla gärna öppna Look Fantastic boxen för den här månaden. Så det är vad jag tänkte att vi skulle göra idag. Jag kommer kanske ha ett litet break med video nu, för jag har ju börjat jobba och jag trodde aldrig att jag skulle få jobb så här himla snabbt. Det kombinerat med att vi måste faktiskt plocka upp vår nya lägenhet är tufft. Men jag har vloggat lite, jag kommer fortsätta vlogga lite, så det kommer lite videor. Men blir det lite hopp från och med nu så hoppas att ni förstår varför. Men idag tänkte jag i alla fall öppna Look Fantastics prenumerationsbox. Det här är alltså månaden juni. Förra månaden var lite sen för mig, så att den har precis kommit upp på kanalen. Men nu är det i alla fall juniboxen. Det är en jättefin box med världskartan i något härligt print. Super roligt. Jag hoppas verkligen att ljudet är okej i den här videon. Okej, det känns som att vi är på något traveling team i alla fall. Alltså jag tror att det är lite reseprodukter här i. Elle är med precis som vanligt i Look Fantastic boxen. Och nu vill jag passa på att säga det jag har glömt i några videor. Om ni vill börja prenumerera på Look Fantastic så är det en länk här nere där ni kan prenumerera. Och då tjänar jag lite pengar på vad ni än beställer. Super fint omslag, lite ovanligt omslag för att vara Elle. Med en närbild så här, det har inte jag sett innan. Super kul tycker jag. Jordan Smith, jag vet inte om det är det, det är det enda namnet som står på. Men det här är i alla fall juni då 2019, supercool. Coolt så smycke hon hade i tänderna. Enough said, det är gult inuti boxen, super fint. Jag vet förut att det är lite smink här. Och det är bara för att jag sminkade mig nyss och spillde lite. Men jag ska byta om innan jag ska till jobbet. Så nu ska vi se, det är gyllene gult presselpapper. Det ser ut att vara lite travel sizes. Det första jag ser är en provburk av Filorgas Lift Structure Cream. Och den här har jag testat innan. Jag vet inte riktigt nu hur fokusen och sådär kommer vara. Jag ber om ursäkt för det. Men det här är alltså Filorgas Lift Structure Cream. Och Filorga är ett väldigt dyrt märke, så att det här är liksom ett ganska värt prov. Men jag tycker att de här proverna kommer sällan i Look Fantastic när de är så här små. Och det här är någonting som jag nästan aldrig använder. Förutom när jag reser. Så jag brukar lägga de här i en hög och sen så tar jag dem bara när jag reser. Det är ingenting som jag tenderar att testa här hemma på en basis liksom. Men kul med Filorga, det är verkligen ett dyrt och fint märke. Sedan har vi en tvål tror jag. Det här är från märket Kores. Vi har fått grejer från dem innan i ros, alltså Alla hjärtans dagboxen i februari. Det här är en chamomile softening soap. Superkul. Vi håller på att flytta som sagt. Jag har ingen aning om vart alla tvålar är. Jag gillar ju hårdtvålar jättemycket. Så vi kan öppna den här så kan jag lägga den direkt i badrummet sen. Så kan vi se hur den känns. Ska vi se lite. Luktar verkligen kamomill, alltså härligt så. Gud vilken dum förpackning. Nu ska vi se, okej. Så här ser alltså tvålen ut, den är ganska mjuk, jag satte direkt nageln i den. Luktar men inte supermycket, luktar väldigt fräscht. Det där blir jättebra handtvål nu. Så den ska jag direkt gå och lägga i badrummet sen. Skitkul tycker jag, jag tror inte alla tycker det är kul med tvål. Men det är jag. Sedan har vi från märket E-Cooking. Det här har vi pratat om förut. Att det här är ett ekologiskt märke. Jag fick lite grejer från det här märket när vi var på DC Beauty Expo i januari. Och det här är alltså deras peeling mask. Den tror jag inte fanns i den boxen vi fick från dem. Det ser ut som att det är en kemisk exfolierande mask helt enkelt. No panic if skin turns red. It works. Add moisturizer after. Okej, det är alltså den första syran som är lactic acid. Det är en väldigt snäll exfolierande produkt. Så jag tror att min hud skulle tycka om den här. Den får vi verkligen, stoppa direkt i badrumsskåpet och testa sen. Sedan är det från märket Bumble & Bumble, deras surf spray, salt spray. Inte det här litet prov, ärligt talat. 15 ml till håret, vet, det här är slut på en liten uns. Dock så är det bra när jag reser. Saltvattenspray är någonting som jag verkligen tycker om i håret. Jag har inte fixat mitt hår inför jobbet än. Och jag kanske testar den här då. Det är alltså för att
lägga till lite textur i håret och göra så att det händer lite mer grejer. Superfint. Bumble and Bubble är ju ett väldigt omtalat märke, i alla fall i USA. Så jag antar, eller om det är i Storbritannien. Alltså jag följer ju både brittiska givetvis och amerikanska och australiensiska etc. YouTubers. Och jag har hört mycket om Bumble and Bubble, men aldrig testat någonting själv. Och jag gillar verkligen saltvattensprayer. Så den här kommer jag absolut att testa. Kanske redan idag, som sagt, ska göra något litet med håret i alla fall. Sedan är det en från SVR. Nu ska vi se här. Irritated Eyelids Anti-Itching Soothing Cream. Gud vad bra, jag har ju eksem på mina lock alltid. Den här ska jag testa. Det här är alltså en konstig grej att lägga i en box, men det verkar vara en full size, om inte annat en väldigt bra size. Jag antar väl att det är en ögonkräm liksom. Irritated Eyelids Anti-Itching Soothing Cream. Hypersensitive to irritated eyes. Gud, den här skulle min kompis Camilla ha. Hon har ju super, super torra lock. Nu var det så lätt. Vad är det på biten? Harle är inte riktigt van vid de läkarna som är i våra trapphus. Så han blir lite, han ska bara vakta lite. Från sidan utav soffan. Så, jättekul grej. Kommer verkligen testa, som sagt. Jag ska se hur det känns på mina ögonlock som är väldigt torra och fnasiga och lite eksemiga. Men nu har jag ögonskugga på mig, så jag får testa den ikväll. Superkul. Sen är det en sak till här i. Okej. Det är BioEffects EGF serum. Den här har jag testat innan faktiskt i full size. Det här är ett högkoncentrerat serum som funkar lite som en kur. Jag har tyckt om det, men de är extremt dyra och för det priset har inte jag tyckt att det är värt det. Men det är ett väldigt, alltså det är ett väldigt populärt serum, som sagt, och det är, alltså jag kommer inte ihåg vad det är för ingredienser i den som gör att att det är så nice liksom, men det är det i alla fall. Jag är inte heller van riktigt vid lätena, så jag tittar också lite omkring. Men superkul tycker jag. Det som jag tyckte var tråkigt med den här månadens box är att det är fyra stycken som är väldigt, väldigt, väldigt små. Masken är ändå okej, för det är ändå en mask. Men de här tycker jag är lite väl små. Speciellt i en och samma box. Vi brukar få ganska mycket mer generösa. Tvålen är ju ändå bara en tvål, så det blir också lite så här inte superlyxigt direkt. Däremot så gillade jag verkligen den här ögonkrämen. Eller den här ögon, eller alltså så. Den var jättekul att få. Den ska jag verkligen testa ut direkt. Jag tror att jag kommer behålla allting. Kanske med undantag för det här lilla serumet. Och testa och pilla lite. Jättefin box. Jättefin förpackning. Jättebra. Men inte den bästa boxen som Look Fantastic har gjort. Men en skön box ändå. Så tack så mycket för att ni tittar på den här. Trots den dåliga kvaliteten. Jag hoppas att det är okej. Men det är bara den här gången. Ja, snart inom de närmaste dagarna ska jag lyckas smälla upp mina studiolampor också. Så att vi kan börja filma lite igen. Men tack så mycket för att ni tittade, glöm inte bort att ha en fantastisk dag, det ska jag ha, det är jättefint väder i solen, men jag ska iväg och jobba rätt många timmar, så det blir jättekul. Ha en jättebra dag nu, hejdå!